Hallå gamers ute, välkommen till mig Smuts. Vi spelar Planet Zoo igen. Och vi sitter här och vi tittar på mitt ståtliga hus med skorsten jag har byggt, som ni inte fick se för att det blev något strul med, ja, med inspelningsljudet. Eller strul, jag slarvar bort helt enkelt ljudfilerna. Men som ni ser så var ju den här färdigbyggd. Jag byggde den här lilla skorstenen med tak och härligt. Jag är inte riktigt supernöjd med taket, men den beduger gott och väl. Och jag gillar just den här lilla kanten jag byggde här med, det är väl någon taketegelkant jag har gjort. Ska jag givetvis fortsätta runt. Men målet i det här avsnittet är att börja bygga och få se vad det leder det här krokodilhabitatet, om man säger så. Vi köpte ju deltakrokodiler. De ska in i det här området. Jag vet inte hur stort eller hur det är, men det känns som att det... Aporna har ju fick ju två delar här. Jag vet inte, de behövde mer yta. Vargarna har ändå ett rätt stort inhäng. De här röda varen och grejerna har ju ändå liksom rätt schysst. Och så kollar vi liksom, så har vi bara vår lilla nilvaraner här som också är ganska stort. Så att det känns som att jag kommer kanske ta rätt stor yta för att göra det här lilla grejen. Jag har kollat upp ungefär hur man potentiellt skulle kunna göra det jag pratade om i förra avsnittet, där man helt enkelt bygger en tunnel. Du ser att det pikar väldigt högt där. Vi drar ner kanske sådär någonting, kan vi kolla. Kanske blir det lite lågt, vi vill se. Okej, lite det att justera efter. Nej, att man på något sätt liksom, vad heter det? Ja. Man ska då helt enkelt gräva ner till ett visst djup. Och sen ska man ha vägen gå med tunneling, det vill säga tunnel. Så som jag i princip gjorde i slutet, eller löste jag i princip det med grejen att jag löste. Att till exempel att om jag gräver ner mig 5 meter, då ska, eller 4 meter, då ska vägen vara 5. Vilket gör att då kommer man ner 1 meter nedanför, vilket kommer man in under vattnet. Men då ska man ha fyllt, ska man ha byggt och fyllt en bassäng med vatten för att det ska gå. Så att vi testar lite först bara innan vi liksom börjar ordentligt med terrängen. Nu hoppas jag att jag lyckades fylla i allting här under. Jag vet inte. Bredd 20 meter, höjd 4 minus, så att man liksom får bort det lite. Och vi bara börjar helt enkelt gräva ut en liten längd här, en bassäng. Det här känns inte som att den är 4 meter. Ja, det kommer kännas som att en trappa är bra mycket djupare där. Men vi gör lite så här bara. Puff, puff. Och då skulle vi kunna fylla den här med vatten. Och nu ska det vara möjligt att göra en väg som går under vattnet. 4 meter känns djupt. Men det här är som ett experiment. Så att ni får se, liksom, försöka vara med och förstå och lära av det. Så att vi tar bara helt enkelt en väg ut dit. Vi tar längd 5. Okej, vänta. Tunneling. Så, jag tror det måste vara på. Och så kan jag göra en... Jag gör sådär först. Börjar strula redan på en gång. Första kanten. Och nu kör vi en... Och då ser vi här nu, om vi tittar in här, om vi stänger av den här vägen. Så att om vi går ner i den här grottan här nu. Okej, okay. Så kommer vi ner. Då ser vi här att vi har ju kommit ett steg egentligen. Vi hade kunnat bygga, liksom gräva ut mer om man säger så. Men nu ser vi här att vi har då möjlighet att folk att vandra här under trots att det är fullt med vatten här inne. Så kan vi självklart snygga in till det här på ett eller annat sätt. Men herregud vilken hög volym vi har. Sänker den lite. Till då. Så där någonting då. Kanske det blir bättre. Ja, vi får se helt enkelt. Nu sänkte jag i alla fall. Den pikade väldigt högt. Nej, så då har man gjort så att man har möjlighet då att få besökare komma in under och titta upp här och djuren simma inte in under. Så nu ska vi försöka få till det här på ett bra sätt. Djupmässigt och nivåmässigt. Det jag vill kolla nu innan jag fortsätter här. Går det att ta bort vattnet? Det går. Vi ser vägen. Kan man nu fylla den här med vatten? Det ser ni, det går inte. Så att man har ju då ett försök på sig, så att när man väl har bestämt sig att så här ska det se ut, det är då man bygger tunneln och sen får man leva med så som det blev. Eller blir. Kort och gott.
Så då hoppas vi på någonting att vi lyckas lösa. Vi tänker inte bygga någon habitat här egentligen storleksmässigt innan. Utan vi börjar med bara träng. Vi tar träng här. Och vi såg ju nu att 4 var tokigt. Undrar om vi kan köra 6. Vi ska experimentera oss fram här först. Det kanske inte blir roligaste episodet med att se vad min kreativa sida. Utan nu försöker vi lösa en problematik som finns. Sådär. Jättetrevligt. Jättetrevligt. Väg. Boom. Då tar vi bort den. Och så kollar vi att... Ja, längd 5 meter. Bra. Varför... Vänta nu. Varför vrids du runt för? Varför kamera? Varför gör du så där? Och så där någonting. Nu ska vi kolla. Var det där tillräckligt djupt? Vad tog vi? 6. Och då ser vi att vi kan gräva bra mycket djupare om man säger så. Okej. Oj, nu tog jag bort en väg för mycket. Jag behövde reparera den här vägen. Sådär, så att vi kan komma och reparera solpanelerna. Okej, träng 6. Vi tar då 8 djup då. Och börjar det bra. 8 djup, det är härligt. Så något sånt där. Går vi tillbaka till vägen. Vi placerar ut en där. Och sen tar vi ner den så långt det går. Och så ser vi att det var för djupt. Ner det så långt det går. Och sen upp ett snäpp. Så här någonting. Så ser ni att det ändå är... Och den här skulle man nu kunna fylla med vatten. Om man säger så. Då gör vi... Så där. Då skulle ni få se här. Terräng. Vatten. Giltig. Väg. Vatten. Tar vi bort det här. Så ser ni. Då kan besökarna komma ner här lite fint. Och så kommer de in i vattennivån. Ser ni det? Och här då... Det där blev inte supersnyggt. Men här skulle de då kunna gå helt enkelt i den här och kolla på alla krokodiler och det. Härligt, eller hur? Supernice! Supernice! Där kommer jag vara bra, bra, bra! Det kommer bli så bra när det är klart. Nu ska vi backa ut allting. Och då ska vi börja ju med att bara se till att vi får till höjden. Så att nu måste vi då helt enkelt, vi tar terräng. Vi kör höjd 8. Det såg vi funkar bra. Så att vi sätter då att bassängen. Det här upp till behöver vi inte oroa oss om allt för mycket. Oj, den skulle vi inte ha. Vad händer nu då? Plus. Ska det vara minus? Så. Vad det blev jättetokigt. Så någonting. Då ska vi kolla här. Känns lite. Så vi fortsätter ut lite grann. Oj. Varför? Det där är ju jätteskumt. Jag tycker Ctrl Z blir av med... mitt verktyg. Jag tänker så... Besökarna tänkte jag kanske ska... Vi ska kanske ha en böj här. Jag tänker att de kommer. Så kan de vandra ut så här. Och ner. Så vi kör väl kanske en... Nu trivdes de inte så i så stora sällskap de här. Nej. Konstigt det här verktyget fungerar. Tokigt ibland tycker jag. Minus. Så. Det är ett verktyg jag inte använder allt för ofta.
Innan vi gör det här kommer vi självklart snygga till linjerna. Så det här är ju bara en, liksom ett utkast över ungefär vad jag tänkt så här någonting. Så jag tänker nu är att besökarna kommer in här, ska finnas en väg in här som går ner under, som sen svänger runt och går upp åt här någonstans. Så vi börjar väl med, vad ska vi ha för något fint golvparkettväg? Det är synd att man inte kan på något sätt byta färg på de här vägarna. Det kanske går, vad vet jag. Fyrkantiga följer ut nät. Nej, om det går så vet inte jag hur det går. Vattenväg. Det låter liksom ganska häftigt. Bredd 4, vi kör inte bredare. 8, 10 är ju de här stora vägarna. Och de här små som går här, den var ju ganska bred ändå, men jag tänker, jag tror att det blir lite snyggare med svalare. Kanske lite trångt om det blir populärt, men då får det bli det. Och vi tar bara en meter. Och vi tar först så där. Inte tunnlar, vi sätter den så någonting. Har jag någon sån T-koppling? Så där någonting tänker jag. Och sen har vi passagen gången ner där. Och då tar vi tunnlar. Plocka bort den. Längd 5. Här är det så att vi måste... Jag vet inte varför det här håller på att fucka ur. Tar vi bak ett steg då. Längd 1. Så verkar det som att jag måste göra en tunnel redan här innan då. Puff. Sen kan jag ta längd 5 och 1. Det gick inte. Varför misslyckas du för? Alltid knepigare än vad man tror. Puff. 5 meter. Nu vill jag bara säkert kolla att det är rätt höjd. Och det ser vi ju. Nu blev det lite... Ja, men det blir bra. Och som sagt, nu har vi inte täckt, eller nu har vi fått passagen in, eller ut, beror på om besökarna väljer. Vi kan fylla den med vatten, som vi ser. Bara... Så nu skulle vi då kunna bygga den där gången. Kanonbra, kanonbra. Och då ska vi göra en passage in eller ut på andra sidan här också. Ska vi fortsätta använda vattenväg. Tunnel. Där. Så, tar vi bort och vi ser att det inte här är något brott, så att vi skulle kunna fylla den här med vatten nu också. Bara för att visa, så härligt! Nu, det viktiga här nu är att den vägen vi tänkte gå ska ju typ gå kanske så här någonting och svänga runt någon sån typ ish, tänkte jag kanske. Så att nu kan vi börja modifiera själva terrängen här lite och göra så att den inte blir så plan, så fin, och så, eller fin, så slät och fin om man säger. Så att då kan vi helt enkelt... använder det här verktyget så som finns här. Skjut. Vi kan ta storlek lite mindre så att vi... Så ska vi se till att det ser lite mer naturmiljö. För nu har vi liksom satt nivån här. Skulle kanske vara lite djupare. Undrar om det finns något krav på djup. Vi kollar på Delta-krokodilen. Om det finns något krav på djupvatten här. Ingen höjdskillnad. Krav på vattendjup 0 meter, vilket gör att då borde det här vara alldeles galant. Alldeles galant. Bra, då fortsätter vi att modifiera terrängen lite grann här. Och som sagt, besökarna ska gå mitt i, så det kan ju vara värt att liksom inte kanske bygga någonting i vägen om man säger sådär. Jag tänkte att det kanske skulle ha någon form av ö här ute också. Sen.
Ger lite plats. På något sätt så måste vi, jag vet inte hur... hur man kan stänga in de här krokodilerna utan att de väljer att börja springa helt amok. Det vill säga att om jag verkligen behöver ha en mur runt eller om det bara är valfritt att köra hur man vill. Just nu jobbar jag mest på kanten här. Vi kan göra lite höjdskillnader också på uppåt. Då behöver allting behöver inte gå neråt i det här habitatet. Så det är bara ruffa till lite. Allt behöver vi inte. Då ska vi se. Bara det där lilla gjorde helt plötsligt att det känns, börjar kännas lite mer naturligt på något sätt. Vägen ska gå här så vi ruffar till lite så här. Vi kan ju även... kanske inte göra som en stor liten ståtlig ollonborre eller något sånt där, utan om man ändå kan göra någon ö som man kan klättra upp på, tänker jag. Om man vill. Saker och ting är ju valfritt. Djuren får ju göra vad de vill. Det är deras valfriheter. Djur i bur har tur, som jag brukar kunna säga. Eller hur? De får mat varje dag, behöver inte tänka på. De behöver bara sitta där på sin trädgren eller simma i sitt vatten och äta lite utfodrad mat så här. Hur ser det här ut då? Om vi bara plaskar i lite vatten här. Kan vi höja terrängen här någonting? Inte så mycket just nu. Okej, vi... ta bort vattnet igen. Vi har ju hyfsat nivå här i alla fall. Nu vet inte jag hur krokodiler beter sig, om de verkligen simmar upp på sådana här höjdavsatser på något sätt. Eller om de väljer att ligga i buskarna bara eller något sånt där. Men jag hoppas ju på att de kommer simma i vattnet. Jag har för mig att jag tyckte jag såg någon annan härligt kreatör på YouTube göra det. Det liksom fick mig inspiration att det där vill jag testa på att göra själv. Och det är lite som att göra. Det är liksom inget fel att köra någon sån här copycat på något sätt på egen hand. Om man tycker att, men det där var en bra idé. Det där skulle jag vilja testa på att göra och se hur det funkar och hur det blir. Nu tänker jag att de kommer här, gåendes någonting så här. Och det blir en ganska lång raksträcka ändå egentligen. Det behöver inte vara så kurvigt, känner jag. Jag försöker bara göra så att det känns lite mer naturligt. Hur ofta ser man så här platt mark? Inte så ofta. Och ni ser ju hur jag egentligen markerar ut passagen här medan jag jobbar hur vägen ska gå så här någonting. Kan vi liksom sänka lite till här. Kan vi göra lite större storlek här så vi får lite pappamp. Jobba lite mer åt det här hållet kanske. Sen ska vi försöka kanske bygga något, liksom, något skydd åt dem. Jag vet inte alls vilka krav de har. Det har jag inte kollat upp ännu. Det är bara in. Och här kan man ju självklart bygga någon från finare entré av något slag. Vart ska vi kanske placera habitat? Om de kräver det, är det här någonting? Vi kan ju då... tänker på att försöka bara platta ut någonting så här. Oj. Så att de skulle, om de vill så har de liksom möjlighet att komma upp här. Och kulla. Jag vet inte, jag tänker, det är ju, de här krokodilerna lever ju i, jag vet inte var det, vart lever de någonstans förresten? Ska vi, måste ju kolla det, deltakrokodiler. Lever i naturligt habitat i Oceanien där, Ostindien, norra Australien, jag vet inte alls, har de träsk där?
ska vi se, forskningsstatus, det skiter vi i. De är självsäkra. Okej, okay, information. Delta-krokodilen, bla bla, är mycket stort kräldjur som lever i kustområdet i sydöstra och norra Australien och östra Indien. Delta-krokodilen är mycket effektivt rovdjur. Honor är betydligt mindre och blir bla bla bla. Både bara, arten är inte utrotningshotad, delvis tack vare att krokodilerna kan simma långa sträckor längs med kusten i jakt på nya revir, bla bla bla. Okej, okay, det var inte direkt... Kanske man ska googla upp liksom hur det ser ut innan man börjar dekorera. Men jag tänker överlag att de, eftersom de bor längs med kusten... Jag tänker ju främst på typ alligatorer också i USA, det att det kan vara lite så träskaktigt, det är lite sånt jag tänker. Så jag tänker väl att inhägnaden går väl över här någonting, runt den här kullen. Här uppe har vi väl några hus och grejer och det till krokodilerna att gömma sig i. Kanske vi ska bygga själva, vad vet jag. Och sen går den runt så här någonting in. Så jag vet inte om vi behöver då bygga någon form av mur. Vi kollar det också lite snabbt. Vad säger de? Den säger krav på mark. Det borde ha. Täckas upp runt så här. Krav på klättring. Behövs inte. Krav på vatten. Det har vi, hoppas jag. De har avgränsare. Grad 2 som ska vara en meter. Ja, jag funderar på om man skulle kunna till exempel då använda någon form av konstruktion så här. Istället. Ja, nu vet inte jag. Jag bara tänker fritt där. Eller om man placerar ut stängslet, men klär in stängslet i någonting istället. Alltså bygger stenar runt och det, så att det blir liksom lite mer naturligt avgränsat, om jag säger så. Inte... För liksom om man bygger ett... Bara så att ni hänger med hur jag tänker. In i habitat. Nu kommer jag liksom inte ihåg. Avgränser ska jag in på. Och då ska vi se motståndsgrad 2. Jag vet inte vad som potentiellt kanske blir bäst. Inte vattentät. Men man måste säga att man... Så där. Nu har vi ett stängsel som håller inne krokodilerna, säger vi. Men sen väljer jag till exempel att bygga liksom... om man ser till... Var inne på konstruktion, att man då... Den var inte så hög. Har vi någon bättre här? Att man till exempel då... Så här då bygger in det på något sätt i stenar eller något sånt där. För då finns det ändå en avgränsning. Jag tror det kan funka liksom. Vi kan göra att då blir det kanske snyggare. Så kan man placera in liksom lite träd, buskar eller något annat sånt där som liksom avgränsar. Så att man inte ser själva avgränsningen. Det vill säga att man integrerar den i liksom i andra konstellationer och grejer. Och som sagt, vi måste ju göra klart hela det här området innan vi fyller med vatten. När vi väl fyller med vatten, då är det dags att fixa vägen. Så jag tänker väl liksom överlag att det här... Här har du en målning, att det ska vara lite gräs här då. Kanske lite huckare så också. Vi ska placera ut träd och allt sånt här. Jag gillar lite slamp... Inte slamp... Slampigt, men svampigt, träskigt så här. Och sånt, eller hur? Men det här är liksom en början, tänker jag. Man kanske ska bara göra liksom en liten kort. Ska vi se. Oj, den var väldigt stor. Så ni kanske förstår... Ska vi ha ett sånt här område? Är det för stort? Då kanske vi ska ha kullar här istället. Jag bara tänker på hur stort. För jag skulle ju vilja ha någon form av byggnad. Tanken är att de ska typ kunna krypa upp här när de känner för att komma upp på land. Och här ska vi då ha någon skjul eller något sånt där. Behöver, har de något sådant krav? De behöver inte ha någon klättring. Krav på vatten har vi. Mark sådär, den bam bam. Vart är det man såg den informationen? Det var, var det här? Var det? Jag vet inte. Hårt skjul. Står det inte att de behöver ha någonting? Det kanske de inte behöver ha. Då kanske vi bara ska behöva bygga något så här litet
litet hus åt oss. Typ som en hundkoja eller något sånt där. Vad vet jag? Vad vet jag? Vi har lite saker som är låsta fortfarande. Stimulerade kohabitat. Delar inte ut med några världsrekord. Vad ser vi? Nicolas Cage. Djurparken. Lestari. 3,77 meter lång. Största vid liv är nu 3,41. Största någonsin. Jo, tjena. Den är minus. Här har det blivit något fel. Där borde ju utvecklarna av Planet Zoo åtgärda, tycker jag. Äldsta någonsin. 114,8 år. Och vad var medellivslängden? 75 eller vad var det? 72 år. Herre Jesus. För jag tror att jag nu helt enkelt var... Nu ska vi se platta till... Varför tog jag så rätt för? Jag helt enkelt bara, jag raserar det här. Och sen bygger vi lite... Det där blev inte riktigt bra, vi behöver kanske göra lite mindre. Så att vi får liksom lite mer kontroll på det här. Tänk inte på vad det där såg ut. Jag tog bort det illa kvickt. Jag tänker att det kanske är någon liten skylt här också. Till, så att de som kommer här ser vad det kan potentiellt vara innan de kommer för nära. Att de vet att de inte kanske ska klättra över buskar och stängsel som finns här. Sådär någonting tänker jag att vi bygger in. Nu har de ett väldigt stort habitat kommer de få för två djur. Men jag känner väl att jag vill försöka ut. Ja, oh, det kommer typ vara det största habitatet. Ja, vi kommer inte använda hela den här yttergräslinjen utan vi ska bygga någonting här då som sagt som de kan komma upp på. Sen kör vi nog lite tarktare linjer just här. Det tror jag. Om vi slänger upp terrängen här och tar och tror jag att vi kanske kör något sånt där istället. Så att man liksom, jag brukar kunna göra så här när jag spelar nu och tänkte efter liksom att hur stort ska det vara? Hur tänker jag efter här nu liksom? Och ser man här nu så ser det ändå ut som att okej, men det här blir bra. En avgränsare som går runt så här någonting, bygga upp så att de kan komma upp på land här. Jag hoppas att det här landet räcker. Det är svårt att veta så man kanske ska stänga in det här och kolla sen hur det är innan man gör för mycket med träd och grejer. Det viktigaste är som sagt att bygga klart själva vattendelen innan man fyller det fullt med vatten. Kan vi placera i vatten fortfarande? Se, det går alldeles utmärkt att lägga i. Så fick vi en liten ö här som vi kan göra lite saker på. Jag vet inte om vi ska göra något mer här. Men nu har vi faktiskt gjort en början till de här deltakrokodilerna. Det är så här det tar. Man får hålla på och småpilla lite vart efter. Så jag skulle vilja bara säga tack för att ni tittade på mig smutsat. Och sen i nästa avsnitt så kommer vi fortsätta med det här. Jag kanske håller på att fixa till marken lite till så här. Bättre eller något sånt där. Modifierar upp lite innan ni kommer tillbaka och får se. Och vi ska börja dekorera lite och sånt där. Och tänka på hur vi ska göra liksom. Tycker jag. Så jag vill säga tack för att ni tittade på mig smutsat. Och välkommen tillbaka nästa avsnitt som... Jag vet inte när det dröjer, men det kommer ska ni se. Vi ska bygga klart det här habitatet. Vi ska in delta-krokodillarna i vårt habitat. Så jag säger tack så mycket för att ni tittade på mig smutsen. Om ni inte redan subscriber, gör gärna det. Har ni tittat så här långt så måste ni nästan göra det. Jag tvingar er nästan. Fast, ja, bra. Och sen likea ni videon självklart. Droppa en kommentar också. Jag uppskattar så. Härligt! Så syns vi. Game on.